sådär då, nu ska jag gå till scenen. Jag kommer inte in till staden nu, så jag går in till scenen då. Girl, all that you made me do, I've only done for you, and you... Animali fali. Bling bling, jag går all in. Pappa, det snackar karate. Kula, det är så svenska staten. Super.
känner och sjungit och nu är det slut. Sara ska prata som nu då. I never wanted to be the one hurting you, 'cause I thought that we were true. Now that we're both going down, tumbling to the ground, I wrote a song for me, but also a song for you. This is not a heartbreak love song, crying over all that could have been. One can only whine for so long, 'cause you and me were never meant to be. And oh my God, you have to stop listening to heartbreak love songs. Alltså what? Bästa dagen. Jag lägger upp en bild här då, så får ni se. Sådär, dagen efter igår från skolsaut. Och jag tänkte faktiskt avsluta vloggen nu. Om ni tyckte om den, likea, prenumerera, ladda ner på kanalen, så syns vi i nästa video. Ha det bra, ses, hejdå.